Lindesberg. Det är rött här, ska rakt fram. Hemköp. Här ligger Lidl. Mhm. Kunde vi köpt hundmat? Det kan vi göra. Ja. Det kan vi göra hemma. Ja. Det vi köpte det förra gången. Vad fina gamla hus här faktiskt. Men detta Milano restaurang, en italiensk restaurang. Sväng höger till Skolgatan. Sedan sväng vänster till Kristinavägen. Pizzeria, här har de målning på. Italiensk restaurang med à la carte oxfilé och öl. Där har de fått måla i bild på den Det parkeringen. var rätt fint gjort. Ja. Just Sväng här, vänster till Kristinavägen. Så det följer vägen här kan man säga. Sveas café, bageri och konditori. Det låter så här pålitligt när det heter Sveas. Om 500 meter, i rondellen tar du andra avfarten in på Köpingsvägen. Det här verkar som att det är centrum. Men det känns inte som lördag det. Nej, det verkar stängt, men det är midsommardag. Ja, det är därför såklart. Det är helgdag idag. Salon. Barberia. Här kommer en fin husbil. Nej, men sluta. Hej, hej. Skrädderi och kemtvätt. Titta här vilka fina gamla hus. Nej, men sluta. Du vill ha gamla skitbilar i alla gamla skithus. Folkets hus. Och bio. Mm. Folkets hus. Gått och gå på bio med dig. Jo. Det är översvämning på bion. Varför? Du sitter ju bara och gråter. Nej. Det är ju du också. Ja, men det var bara på slut. Var det bara på Du slutet? hade ju knappt sett dig i Det stolen. var det dummaste. Sväng höger till Tempelbacksvägen. Det var något konstigt ställe det. Där har du glass, mjukglass, guldvaskning, glasscafé och äventyrsgolf. Kändes som det var lite för barn. Du är ju lite barnslig ibland, älskling. Vi fortsätter här nu. Du, jag tror du ska passa dig lite grann nu. Jaså? Ja. Vad händer annars? Ja, det vill du inte veta. Oh, I can sing, I can dance, I can learn the slow moves. I would do anything you ask me to Kör in här. do. Jump out on the stage, get Ja, här är gråvatten, här är det skiten. Destinationen ligger till höger. Det var en checkstation där. Mm. Enkelt och bra. Ja, precis så ska det vara på alla ställen tycker jag. Alltså. Här var det nästan tomt. Ställplats utan el, är det Ja, här? det här. Där framme. Jaha. Där är en ställplats med el inne Jag där. vet. Och lustigt. Ja. Inte ens på samma ställe. Nej. Och där borta står det en Ja, just det. gräsmatta. Ja, just det. Vi behöver ju faktiskt ingen el. Nej. Kolla där. Ja. Där är en sån hymne. Ja, det finns inte många ställen. Det är väl bara en husbil på Kan man- varje plats eller? Kan man inte köra rakt fram då? Borta vid runda huset. Ja, det tror inte jag. Fan, du vill dra in mig i de värsta... Nej, jag vill inte dra in det någonstans, men man kan väl kolla bara. Ja, men det är ju precis det du gör. Du drar in mig. Ja, men du behöver inte köra in. Jag kan kliva ur och gå. Älskling. Tror du man förstår där borta? Jag vet inte. Kommer du under här då? Man kan ju spela dum. Ja, det stod ingenting att man inte fick stå här. Det kanske inte alls är så bra att stå här. Jo, där är fan en plats va? Ja, där kan du stå. Men Kör in så. ikväll, när vi backar in. Ikväll så kommer det vara 40 ungdomar som sitter och Nej, det super kommer här. inte. Varför ska de vara mitt ute i skogen för? Ja, men du ser väl vilken lägerplats det är. Ja, men det här är ju för... Grillplatsen var ju för campinggästerna. Det här känns ju Why not? nästan för bra. Mm. Ja, Kanske fin utsikt här också. är du nöjd? Jag var det till nu. Sluta. Jag orkar inte med det. Kan man kalla det videodagbok? Vi stannade ju aldrig på det där stället som var helt perfekt. För att det var myror där. Och det var inte lite myror, det var jättemycket myror. Och sen så stod det en gammal husvagn där också. Så Karo blev skitnervös. Så vi lämnade det. Och så hittade vi en rastplats. Och här grillade vi och det var ju jättetrevligt.
Så mina vänner, nu var det faktiskt dags för en ny liten tur. Och vi ska åka, vi befinner oss i Hälsingland och vi ska åka några mil, jag vet inte hur många mil, men vi ska börja på ett ställe som hette... Långvind, eller? Nej, Långsjö sa jag förut, men det heter inte... Långvind. Ja, Långvind. Det är en ställplats precis vid havet. Eller havet, det är ju Östersjön är det ju. Och de har 4 platser. Aj, nybröd mig för att jag sa... Men det var ett jävla tjat om det, att det inte är något hav. Nej, det är inget hav. Det finns ju inte salt. Va? Skitsamma, vi ska åka dit. Det finns 4 platser. Och jag tror inte att vi får plats där. Men det såg lite trevligt ut där. Vi måste ju chansa. Det är inte så långt härifrån där vi är. Det är några mil bara. Och sen så finns det ett ställe som heter Galtströmmen som ligger norr om Hudiksvall som vi också har på lut. Men vi får se var vi hamnar någonstans. Vi kanske tar någonting mitt emellan, någon parkering eller någonting. Det är så jäkla mycket bilar överallt nu. Baby, when we met, I was kinda lonely. Vad sa du? Ja. Ja. I had lost my groove, no one there to hold me. Det var väldigt fint vid den Bäcken, ja. ja, bäcken. Och... Och gud vad fint det var. Man kan ha hus. Oj vad fint det var. Ja, Det var så Tyskland. herregud. Jäklar. Fantastiskt va? Vilken väg! Helt otroligt alltså. Ja, vad fint. Man vill bara stanna och gå ut och känna atmosfären. Ja, vilken fin mur. Ser du? Helt otroligt. The things you do, and I don't mind. Just take your time. Ja, det där ser man inte ofta. Långvind. Här ligger en liten fin kyrka. Ja, gud vad gulligt. Han har inget tom. Nej, han har skorsten. Det känns som att han har tappat något. Will you pull me near and wish Tonlös. Det var jättedags. Ett kapell är det. just what I wanted, just what I needed. You pull me through, and I just love to hear you walking. Det var ju jättefint älskling. Det kanske du kan bada. Det kan du ge dig på. Kan du ge det på? Ställa oss där nere. Backa in där. Där är en plats. Luta bakåt för mycket va? Nej. Tror du lutar mindre på den andra? Där har vi en bänk och allting. Så det... Där borta står det också husbil. Ja, men det var dit jag tänkte. Faktiskt Det från kanske- början. Kanske bättre där. Ja, men då får vi köra tillbaka hela vägen. Jaha, tror du det? Ja, jag tror det. Nej, det är en väg som går där. Men vi gör så, vi åker tillbaka för eftersom det stod husbilar på andra sidan där och så kollar vi hur det ser ut där också. För skojs skull, det var så fint. Är Så det inte att, här då? ja, kanske. Nej, fan. det var Det inte. kan du... Här är det. Här är det. Ja, här stod det någonting. Malmkajen. Malmkajen. Mm. Nu kör vi in här. Där har du kaféet alldeles bredvid här. 4 ton får vi Nu va? klarar vi oss 4 ton. Det är en liten spång. Det är nog den som klarar max 4 ton. Oj, vad fint. Kolla vad fint det var. Oj, kolla här. Vilken natur vet du. Ha? Ja, det var häftigt det. Fan så häftigt. Kolla den här gamla ruinen här. Ja. Det var görhäftigt. Skulle vara skoj att få historien kring det också. Vad det är för något. Bara gå och läsa. Ja. Gör fint älskling. Som vi säger. Jag tror inte det var rätt väg. Jo, jag tror att det går att gå runt. Och gå runt. Jo, det gör det. Den leder ju ut. Tror Det du är en det? husvagn uppställd. Ja, det tror jag. Det finns ju mycket plats som helst. Jag skrapade det lite grann. Det var ju käckt med soptunnor. Men det var lås på dem. Tror jag. Kan man köra in och backa in där? Ja, det kan man.
Hej hej! Jag vet inte var man kan stå. Det är borta i platsen. Det var ju jättetrevligt. Fast det var lummigt fint. Kolla husvagnen. Han har fin plats han har fått det. Och här ska nog fansen gå och bada också, hoppas jag. Det här är alltså Östersjön. Kan vi se här ute. Och så är det bastu här och kanske, jo det är en bastu. Man hör hur det hoppar fisk här. Fasen vad sketen där var linsen. Men det är lite fräckt när man hör hur det plaskar och sen ser man lite ringar i vattnet efter fiskar som leker. Ja, men det var, jag såg det här på Park for Night parkering. Jag tänkte att du får åka hit och kolla och det var ju jättetrevligt ställe det. Så rofyllt måste jag säga. Det sitter en termometer här. Gör det? Ja, nu ska hon ner och kolla temperaturen. Veklingarna de kollar ju termometer först. Var det kallt? 23 grader. 23 grader? Men det måste ju bara vara mot kanten där. Vadå mot kanten? Det är väl inte... Det är det 23 grader, det måste du känna. Det är iskallt. Nej, inte om det är 23 grader. Det är svinkallt. Ja, det kommer jag att kolla om en stund. Fy fasen, det låter ju underbart 23 grader. Det är ju som i tropikerna. Det är en glädjetermometer. Där borta var det vi vände. Sånt lägger du märke till. Inte alls klumpigt. Nu är det nya bud. Så att nu har vi flyttat oss igen. Och orsaken till det egentligen det var att det här är en typ ställplats där man får stå. Det andra var ju en liten hamn där och jag vet inte riktigt. Men om man tagit ett par bira och göttat till sig där borta så kommer det folk och tycker att man ska åka därifrån. Det vill jag inte vara med om. I och för sig stod det en husbil där. Men det fanns inget torrdass heller där borta. Det finns det här så att. Men å andra sidan så fanns det en badstege där borta. Det verkar inte finnas här. Tyvärr. Är det inte bra tillfälle att ta varsin limoncello sprit? Kan inte finnas något bättre tillfälle nästan. Nej. Den bästa idén du har haft idag. Ändå har jag haft så många idéer idag. Ja, den där med att sitta i knä var också ganska bra. Idén att komma hit då? Ja, det var också jättebra. Och idén att flytta sig och köra hit från andra ställen. Det är bra, älskling. Fan, det är bara bra idéer. Bara bra beslut. Då ska jag gå in och fixa en sån. 2 helst. Inte jag, förlåt, 2. Du vill också ha. I'm gonna tell you that I love you 100 times a day. You'll get tired of my voice, that's how much I'm gonna tell you that I'll miss you. I'll miss you if you go. Yes, I'm gonna let you know just how much I tell your mama, I tell your papa too. I'm gonna let everyone know about my love, so I really hope you love me too. Yeah, I really hope you love me too. I'm gonna tell you that I need you. I need you every day. You'll get weary of my touch. That's how much I'm gonna tell you that Fint. Ja. Varsågod.
till här. Ja, jag vet inte om det är en gästbåt eller om det är en Ogästig båt. någon som har plats här. Lite kul, en flipper är det. Västkusten är den värsta skärgården i hela världen, mer eller mindre. När det gäller navigeringsmässigt sett, om man säger så. Men de ska lägga till med sidan i alla fall, det ser jag. Så de ska nog lägga sig på gästar. Det är en gästbåt. Stöt ifrån påsar. Tamponger. Ja, tamponger kanske man kan kalla det också. En check liten båt, en sån skulle man ha. En flipper med inombordsare, flipper 700 tror jag den heter. Han får ju vara bestämd eftersom det blåser så, annars så blir det ingen bra. Han ska lägga sig på nocken kanske. Det är inte utan att man blir sugen på båt igen när man sitter så här och tittar på den här båten som kommer nu och la till. Alltså, det finns ju en del dagar på sommaren som man verkligen ska ha båt. Alltså, det är ska ha båt, älskling. helt magisk känsla att åka ut med båten. Och jag känner inte till ostkusten överhuvudtaget egentligen. Så det är lite spännande nu när man är här och ser att det här är lite skärgård. Väldigt stenig skärgård. Men det är ju kobbar och skär och väldigt mycket skog. Och sjö. Lite sjöaktigt, ja. Men fan, det är ju en sjö. Det är ju Östersjön. En stor jävla sjö. Men sen är jag lite nyfiken på om det är liksom innan skärgård som det är här. Så man kan åka emellan lite kobbar och skär längs, om man säger från Stockholm och norrut. Men det är ni många där ute som vet huruvida det är så eller inte. Vad svettig jag varit på rygg. Gott väder har vi och en jäkla god limoncello. Skulle det vara som i vårat fall nu att ni vill göra en limoncello och ni märker att fan, jag har ingen bubbelvatten, för det ska man egentligen ha när man gör limoncello, så kan man faktiskt ha tonicvatten. Det var jättegott, det provade jag nu, för vi hade ingen bubbelvatten. Hur gott som helst. Det var faktiskt en liten extra touch till det, lite beska. Jättegott. Nu härliga de här gamla byggnaderna. Men här är ju en skorsten på det här huset. Ja, eller är det på någonting bakom? Men det skulle det kunna vara också. Tillträde förbjudet. Fallfärdigt. Fallfärdigt kanske. Farligt antagligen. Här, ångsågverket. 1885. Sågverket började användas omkring 1885 och tog i princip över där järnbruksepoken slutade. Sågen och hyvleriet drevs med ånga fram till 1952. Ångmaskinen finns kvar, men någorlunda inte. Flisränna. Den där skorstenen står ju för sig själv. Nu kommer tyskarna jagandes bakom. Jag såg det. Det sitter ju ihop ju. Ja. Men älskling, du sa ju att det inte satt Jo, men ihop. det var en byggnad som satt ihop, så här sen. Man får väl ändra sig. Ja. Ja. Det är bara du som inte får göra det. Nej. Nej. Här är en liten bäck. Massa kirskål. Det är mycket de här rosa överallt. Mycket olika växter där. Ja, Det har liksom växt igen här. Shh. det kanske är det de har. Nej, jag vet inte. Älskling, se upp med de här Ja, jag tänker detsamma om dig. rötterna som är på marken, menar jag. Ja. Jag vill inte att du ska snubbla. Nej, jag ska inte det. Se upp nu, det är en bro här. Där åkte vi över. Ja, där åkte vi över. Man blir kissnödig när det pålar. Det här är ju ett hus som jag kan tänka mig inte är så dyrt kanske. Nej, det är bara så får man plantorna är ju i redan så man slipper köpa dyra växter. Ja. Vi vet vad en ordbunker kan kosta. Här kan vi läsa om den här ruinen. Rostugnsruinen. Väldigt speciellt det. Här är masugnen. Det är synd att de inte har rensat ordentligt här inne. Det växer stora träd på. Bilden bredvid visar hur de fick upp temperaturen i den här masugnen. 1600 grader, erforderlig temperatur. Första ugnen uppfördes efter 1687.
Det var mycket att läsa här. Och så är det de stämplarna som de satte i virket. Långvinsjärn. Ja. Eller järnet menar jag. LV-stämpeln är huvudsakligen känd från husgeråd i gjutjärn. Övriga används främst i stångjärn och tackjärn. Så kan det gå. Järnmalmen måste först rostas, vilket skedde i en speciell rostugn. Därefter krossades malmen innan den fraktades till masugnskransen. I masugnen varvades sedan träkol, malm samt kalksten i bestämda proportioner. Det växer ett stort träd rakt inuti. Ja, jäklar. Det kan inte vara många grenar på den stammen. Den måste jag... Undrar om den har slått rot uppe på eller nere i botten. Ja. Måste nästan vara uppe på, va? Ja, Som det där. Typ. den har rasat. Ja, gud, vilka jävla band det sitter runt med ringarna där. Ser du något? Ett jättestort fint hus. Va? Ett jättestort fint hus. Herrgård. Toalett finns det där. Vi går och kollar om det är öppet. Vad fan har jag fått på händerna? Alldeles röd på händerna. Är du röd? Ja. Trocadero! Zero. Raspberry liquid, eller vad fan står det? Likör? Licorice? Licorice. Licorice. Raspberry licorice. Jag har aldrig smakat på den här. Det var en Nej. liten jädra glass. Ja, det är bra. Det måste väl vara gott i alla fall. Men fasen var bra. Kolla. Den ser smarrig ut. Det är flera som har... vad salt den var. Ja, men det är saltlakrits. Det är gott det. Jag slänger den bland alla andra. Det är många som har varit här och handlat. Du kan... Jag vet att jag är trevlig på filmen. Du kan filma runt lite här. Välkommen. Men det var står inte så där. fint runt omkring här. Eller? Ja. Man kan sitta där. Ja, det kan man göra där. Så kan man skriva i gästboken, tror jag. Och skriva i gästboken. Gör det. Nicky was here. Och inte många som har skrivit det. Fick du associationer till något annat nu? Ja. Hubben Namn. Adventure. Micke. Gott. Karo. Harley. Och Alice. 27 juni. Du får kolla hur du har med kameran när du filmar. Du kan inte bara börja titta på allt annat och så försvinner kameran ner så Han här. var ju tung. Han är för tung att hålla i sådär. Det här är en lätt kamera. Nej, den är tung. Nej. Jo. Punkt slut. Får jag smaka på din lakrits? Jag kan inte ha dig till att filma när du helt plötsligt glömmer av att filma mig. Kan jag få låna? Älskling, får jag smaka på din lakrits? Jag håller i den. Nej, varför då? Jo, för annars tar du så himla stor bit. Nej, jag vill ju bara ha ytan. Jag vill inte ha det inuti. Nej, lägg av! Lägg av! Nej. Nu är du jävligt dum alltså. Hugger av det Det godaste. håller på att ramla av det här utanpå nu. Var det bra? Det håller på att ramla ner. Det smakar som de här naturgodisarna med godis eller med lakrits som vi köper. Ja. Ja, god. Ja, här är ju till och med scen där ju. Ja, det kan vara coolt. Då kan vi gifta oss, älskling. Kan vi ha bröllopet? Nej, det kan vi inte. Nej, kan vi inte. Vad fräckt det var med ljuset bakom brädorna här. Det var jättefint här inne. En liten bar där borta också. Här är baren. Här. Här är the fucking bar. Kan du ställa dig bakom baren för att se hur du passar? Kan jag få en Trocadero eller? Trocadero.
Nej, då får du gå på barnkalas. Nej, men jag har egen brännvin med mig. Skäckligt. Ett getingbo högst upp också. Det här var fint. Jäkligt fräckt. Kan du ha 60-årskalas? Sen kan jag hålla låda på scenen. Hålla låda. Ja. Kan vi sjunga karaoke? Nej, här har de säkert haft rejäla kalas här inne. Ska vi boka in den när du fyller 60 då? Nej, då ska Det är ju bara vi, 14 år kvar. då ska vi åka till Amerika. Jag märkat. Hörrni, nu har vi har varit ute och promenerat och så har jag suttit i solstolen där och riktigt hettat upp mig. Så nu blir jag faktiskt sugen på att bada. Så nu ska jag fast med bada. Jag har hittat en liten pyttevik där, 1,5 meter ungefär. Där jag tror jag kan gå i utan att det blir för krångligt. Det finns ingen badstege dit vi har flyttat oss nu tyvärr. Det fanns det på det andra stället. Så jävla typiskt. Men vi chansar ändå tycker jag. Och du ville hemskt gärna filma mig när jag badar, eller hur? Gud, jag kan inte vänta. Nej, du kan inte låta bli. Så. Ska jag gå i då? Ja, gör det. Men akta du halkar. Tänk på att du är lite äldre. Jag tänkte att jag skulle snabbt flika in lite grann här. När det gäller alla er som prenumererar så vill jag ge ett extra stort tack för att ni skriver så fina kommentarer. Det värmer verkligen att få alla dessa kommentarer. Och ni är många som prenumererar som inte skriver. Och ni får gärna skriva också. Det är jättekul att få kommentarer. Och sen så vill jag framförallt till er som tittar men som inte är prenumeranter ännu att bli gärna prenumerant och hjälp vår kanal genom att trycka på prenumerera-knappen. Det kostar ingenting. Men det betyder så mycket för våran kanal att få fler prenumeranter och att den syns mer på YouTube. Så till alla er som inte prenumererar, tryck gärna på prenumerera-knappen och fortsätt att hänga med oss framöver. Det kommer massa nya filmer framöver och vi har en hel del äventyr vi ska göra också. Så att en himla massa grejer på schemat. Så missa inte detta. Nu fortsätter vi med episoden tycker jag. En gamla Slagg. järnslagg, ja. Upp med kameran. Men vad fan, jag ser ju dig. Kolla, det här är efter järnbruket. Så här smält järn som de använt och förmodligen som utfyllnadsmaterial här. Så det ska jag skära fötterna på nu. Det är fan vasst. Ja, men ha Ser skorna du? på dig. Ja. Var försiktig nu. Det var en sak jag tänkte på. Du får faktiskt hoppa i och hämta mig om du skulle... Nej, det gör jag inte. Va? Nej, det gör jag inte. Då tar jag bilen och åker hem bara. Men vad ska jag... Nu då, hoppa i. Skiter i mig. Ta din bonnabränna och hoppa i nu. Fan, helvete. Det är väl fan ingenting att gny om det här. Akta du halkar. Du sa 22, det är max 17. Men mig kan man inte lita på, det vet du väl. Jag fiskar. Mm. Är det hårt på botten? Ja, ganska. Det var mot kanten det var. Det var en sån där gubbläte. Ha? Det var en sån där gubbläte. Tappar jag. Oj, ja. Ja, det är klart du gör. Min farsa sa alltid, herregud det är bara de första 5 minuterna som är jobbigt. Sen när man domnar bort. Sen när man domnar bort. Men det är rätt jobbigt att ligga i 5 minuter. Du får simma och bli varm. Det är lite sån där äckliga strunkar som sticker upp. Strånka? Det är de här äckelpotterna. Vad är det för något? Det här slemmiga här. Ja, det kallas för tång. Ja, det är några lurv. Nu är det gott så. Nu är det gott, nu är det domna. Nu är det gott. Åh jävlar, en fisk. Nej, men lägg av. Nu måste jag känna på vattnet. Smakar det? Nej, men det är äckligt. Inte ett skit, det här är en sjö. Vad fan kan man kalla det här för bottenhavet? Det är faktiskt ingen salt i det. Nej, det behövs inte. Det är bara gädda och... Men vad sa han? Mört var det han har fått där borta. Mört, jättemört där. Bara massa mört. En liten abborre. Det var enorma mörtar. Ja. Det var enorma mörtar, sa han ju. Ja, det sa han. Jag trodde det var små, men han sa att de var stora. De är fulla med ben tror jag. Det går inte att äta dem. Nej, men mört äter man väl inte? Ja. Mört äter man väl inte? Nej, för att det är så mycket ben. Ja, inte vet jag. Alltså, jag kommer inte upp här. Det är bara Rasaberg.
Du får faktiskt komma hit och hjälpa. Den har börjat rosta nästan. Alldeles blå. Det minner om forna tider. Det gör du med. Man står här och... Det gör du med. Älskling. Det var inte riktigt det jag tänkte. Jag såg den här smälta järnbiten och så tänkte jag på 1700-talet. De höll på. Titta nu i kameran, nu vandrar ju hela kameran. Ja, men jag håller ju koll på Harley. Så, kom nu. Ska jag hjälpa farbror? Akta du halkar nu. Så mina vänner. Oj, Nu fick ni vara med på en liten badvända. en bollvända. Nej, badvända. Badvända. Ja, jag går. Ja, jag var... Jag blir kissnödig. Kan jag få trycka på stopp nu? Nej, jag tycker vi filmar en stund till. Vet ni vad? Dags för en ny öl. Som jag aldrig har provat förut. Och jag gick och botaniserade lite på Systembolaget. Och så hittade jag en dansk fadöl. Dansk fadöl. En ljus lager på 5%. Och den tycker jag att vi kan testa nu faktiskt. Aldrig provat, det ska bli jätteintressant. Och Carola håller på och förbereder för kebab. Vi ska käka kebab. Men hallå, vad gör du? Ja, för fan. Är det inte så de säger? Skuffa en medalj. Vad sa du? Jag vet inte. Den luktar gott. Luktar fräscht. Som du. Ja, det var en typisk dansk öl. Ganska mild. Inte mycket av vare sig det ena eller det andra. Funkar jättebra så här på sommaren i alla fall, det måste jag säga. Så att den är värd sitt... ja. Nej, men jag skulle säga priset, men jag kommer inte ihåg. Den var inte så dyr. Men det var inget över sig, var det inte. Men det var kul. Dansk färöl. Vill du smaka? Får vi se vad fröken tycker. Är den god då? Ja, men det lyssnade jag på. Uff, den var inte god. Va? Oj, uff. Den var inte god. Var den inte god? Var den bäsk? Det var ingen bäska alls i den ölen. Var det visst det? Inte så mycket. Vi vet väl hur. Du har väl druckit... Ja, men du har druckit öl som har varit mycket bäskare. Men det minns jag inte nu. Vågar du vara så nära kanten, Byte? Vågar du vara så nära kanten? Och du dålig? Du vågar det. Jädrar vad ljust, jag kan knappt ha ögonen öppna. Det låter nästan som när man är vid havet. Nej, det är ju en sjö. Men det är ju fiskmåsar som skriker. Nu börjar det blåsa lite här. Jo, men. Jag sitter här och kollar i min mobiltelefon på lite husbilar och grejer. Men vad heter det? Jag tycker det är så jäkla dålig bild när man är utomhus med åtminstone min mobil. Man ser ju knappt någonting. Så då funkar det väldigt bra med plattan. Där ser man mycket, mycket bättre. Så nu tänkte jag skulle kolla på husbilar här i. Och här på hubben så har jag eget internet. Så det sitter ju en takantenn, en 5G takantenn. Och en router inne i bilen. Och så har jag ett roamingkort från wifi.se. Och jag måste säga att det funkar jättebra det roamingkortet från wifi.se. Jag är fantastiskt nöjd med det. Det spelar ingen roll var vi har varit någonstans så har det faktiskt
i princip alltid fungerat. Så nu kan vi sitta här ute vid havet och surfa i lugn och ro. Känns jättebra. Vad för något? Kapselmaskin. Och här är det inga tak. Vad är kapselmaskin? Kaffemaskin. Alltså kaffemaskin. Ja, kaffe ska vi faktiskt dricka nu med. Jag har gjort lite pressokaffe. Och vi har lite kaka kvar som Carola bakade igår. Var det väl? Mm. Och där borta kanske det går att se eller skönja lite blå himmel. Ja, jag vet. Det har kommit en moreno bredvid oss här. Men där borta, där åskar det faktiskt just nu. Så att vi får se vad det blir av det. Det kanske blir så illa att vi får gå in och sätta oss i husbilen. Men just nu så är det perfekt. Här är varmt. Vi har lite skugga från markisen. Och vi bara njuter helt enkelt. Och sen markisen har vi inte uppe hela dagen. Den har vi bara uppe när vi ska sitta och äta och dricka lite kaffe och så. Sen så tar vi in det. Det här är jättefint. Fantastiskt trevligt. Lugnt och lugn och härlig atmosfär här. Inget stök överhuvudtaget. Så jäkla lugnt och fint. Så här trivs jag. Så det blir en natt till här. Ska vi äta lite middag sen också. Mörkblått, svart brukar man ju säga. Oskar hela tiden. Mm. Ja, det blir lite pissväder med en gång. Nu kanske den stora fågelbajsen går bort där. Jag är glad att jag fick ordnat den här takrutan nu så att den är tät och fin i alla fall. Jag fascineras av ljudet. Man hör tydligt, kanske inte i kameran, men man hör tydligt ljudet från Bottenhavet som rullar in långt där borta. Det har ju blåst en del nu i några timmar och nu är det helt plötsligt bleke. Men fortfarande hör man ljudet från vågorna långt där ute som rullar in mot kusten. Så, då var det dags att lämna den här vackra platsen. För det var faktiskt en vacker plats vi har hamnat på. Bilen startar. Alltid lika trevligt när den gör det. Lite längre upp här så finns det faktiskt en riktig ställplats. Jättefin ställplats, men den ligger ju inte nere vid havet. Så därför valde inte vi att stå där. Plus att han tog faktiskt 250 kronor. Och det kändes lite onödigt när man kunde stå gratis här nere. Men vi ska åka upp och nyttja deras faciliteter när det gäller att tumma gråvatten och tanka vatten. Ta gärna vatten här, men det vore snällt om ni vill skänka ett litet bidrag så kan vi fortsätta med detta takt. Självklart ska vi göra det. Duscha. Och duscha. Nu är den rutan uppe, den stora ser jag här. Bakom dynan, så den får vi inte glömma att stänga sen. Och så ska vi duscha. Det kostar 20 kronor att duscha. Och nyttja deras toaletter. Här finns ett torrdass i den här lilla röda stugan som ni ser här. Och det funkar. Bara man andas med munnen hela tiden så går det bra. Smakar det bara istället för luktar? Det luktar bara lite ammoniak där inne. Det luktar riktigt illa gör det. Det var som Carola sa, jag får kräkkänsla när jag sitter där inne. Och det kan man lätt få om man är lite känslig. Jag öppnade mun och näsa alltihopa och andades in frisk doft där inne. Pervers. Du är pervers, säger Carola till mig. Nej, det var inget gott där inne. Det var göräckligt. Det var rent och snyggt där inne på det torrdass. Jättefint var det med en dunke med vatten och en kran och grejer som man kunde tvätta händerna efteråt. Rent och snyggt också. Och toapapper och allt sånt där. Men det går inte att komma ifrån lukten alltså. Och jag frågade kvinnan som sköter campingen och festlokalen och allting runt omkring här. Och om vi kunde tumma gråvattnet på deras brunn, och det var inga problem. Man fick ta vatten också och sen så
kan man lägga ett bidrag med Swish, vad man nu vill betala då. Ett tips som jag kan ge när man har en sån här slang som blir längre när man sätter tryck på den. De här är ju inte mer än kanske 5 eller 10 meter och så blir den 30 meter tror jag när det blir tryck på den. Det är att man sätter en kran här emellan så att man stänger kranen, sätter på vattnet och så får man den fulla längden på den. Sen så öppnar man kranen försiktigt och styr trycket för då funkar den här bättre. När man inte får upp något riktigt tryck i den så funkar den inte riktigt som den ska, utan man behöver strypa trycket lite grann och sen så öppnar man sakta så behåller den sin fulla längd. Jag vet inte om det var tillräckligt bra förklarat, men jag har en sån kran men jag har glömt den hemma. Den här kan bli mycket längre än vad den är nu. Så, nu har vi tömt gråvatten. Vi har fyllt tanken med färskvatten. Både jag och Karo har duschat och är fräscha och goda här nu. Så nu tänkte jag lägga mitt attribut, en 100 i alla fall, för att vi fick de faciliteterna. Jag måste säga, det är ju fantastiskt att man kan stå gratis nere vid vattnet där, sen upp hit till den här ställplatsen och utnyttja de faciliteterna som de har här och själv bestämma vilket bidrag du vill ge. Det är inte så många sådana ställen faktiskt. Och jag har pratat med den kvinnan som äger stället här, eller som har tagit över detta. Det är andra sommaren som hon driver. Det är jättetrevlig tjej måste jag säga. Hur trevlig som helst att prata med. Så att det var kul att få kontakt med henne också. Så jag är jätteglad för den servicen. Och jag måste säga, den här ställplatsen ligger ju i gamla anrika, eller i en anrik miljö skulle jag säga. Det här järnbruket som är alldeles bakom. Och jättekul att gå och vandra där. Ni har ju sett lite från det nu när vi har varit ute och filmat och så. Plus att man kan gå lite vandringsleder ner vid vattnet här borta. Det finns två hamnar, två små båtshamnar här nere som man kan promenera emellan. Och de är jättefina bägge två. Så typiskt tog mitt batteri slut precis när jag satt och pratade med. Men jag gör så nu. Jag swishar 100 kronor till nummer 123 383 0569. Kanske är någon annan där ute som har lust att bidra med någon krona för den här fina ställplatsen. Så vi slänger in 100 spänn där tycker jag. Det är det absolut värt. Och sen så är det ju faktiskt så att min egen kanal har också en liten bidragsknapp man kan trycka på som heter Super Thanks. Så är det någon av er som vill skänka kanalen en krona, höll jag på att säga, men det är väl från 20 kronor och uppåt, så är det bara att trycka på Super Thanks och det är vi jätteglada för i sådana fall. Nu åker vi vidare och så ser vi var vi hamnar i nästa sekund skulle jag säga. Och så var det skönt att tömma gråvatten. Ja, nej, alltså det var Det skönt att bli gjorde av ju med det. jag, så jag vet inte. Ja, men jag menar, det luktar inte illa längre. Det var skönt. Jädrar, det var det vi skulle göra. Det är väl ditt jobb det. Så ta och hälla lite sånt. Ja, men gör det sen älskling. Men sen ska vi åka nu då eller? Vi åker nu. Ja. Alla är nöjda och glada. Fönstren är stängda. Var har vi varit någonstans? I Alsjöborg. Nej, jag kommer inte ihåg. Men snälla. Det kommer du ihåg då? Ja. Titta inte. Säg det då. Långvind. Jaha. Eller? Det är första gången du kommer ihåg något. Tror jag. Ja, exakt. Vad sa jag då? Ålsjö? Jag vet inte vad du sa för någonting. Långvinds ställplats heter det i alla fall. Långvindsbruk heter det. Och Långvindsbruk, ja. Och det måste man ju säga. Håller inte du med mig? Jag tyckte det var jättekul att gå omkring och kolla på de här gamla ruinerna där. Ja, det var jättetrevligt. Men det är så konstigt att inte jag visste om det här som har åkt här uppe så mycket. Ja. Men nu har vi tömt gråvatten och jag har fyllt på så att vi har massa färskvatten. Ja, där står det Allsång på bruket på dörren där. Ja, det gör det. Idag skulle de ha allsång och jag hörde de spelade där nere. Nej, inte allsång. De skulle ha ett bröllop skulle de ha idag. Och allsång nu mitt i veckan. Det skulle börja på onsdag. Och här nere ligger Café Bränneriet. Det som jag tycker är kul, man ser ju att många av de här byggnaderna aner från långt tillbaka i tiden.
Så att jättefint. Här ligger ställplatser. Lummigt och skönt inne i bland fina gräsmattor där. Mur. Och här ligger ett jättestort komplex här uppe. Jag vet inte vad det är. En för herrgård någonting. står det. En herrgård. Herrgården. Ett jättefint hus. Undrar om hon bor där. Men det var i behov av målarfärg såg jag. Ja, gud. De hade ju köpt det för 2 år sedan. De kanske Jag tror de hade köpt det med här. Det vet var jag med? inte riktigt. De tänkte få igång ett levande bruk, sa hon. Med folk. Ja, det tycker jag är vågat och väl satsat. Jag gillar det. Men det är bra. Det är jättefint. Ja. Här går fåren och betar. Det klirrar i glasen här, ja. Klirrar det i glaset. Klirrar i glasen i skåpet. Jag måste gå och kolla. Ja, men det är... Du ska inte klirra i dem nu, eller? Ja, det är det. Nej, men jag hör.